allihopa. Idag är det nationaldagen och sillens dag. Så jag tänkte bjuda på två recept på sill med lite asiatisk ton. Jag ska göra en med klar lag som jag smaksätter med te och lite citrus och mynta. Och sen kommer jag göra en krämig, majonnäsig sill med juice och sån här asiatisk citrusfrukt och lite wasabi. Men jag kommer sätta igång med den klara lagen, för den ska hinna svalna lite grann också innan jag blandar den med sillen. När du köper 5 minuter sill kan du använda lagen i förpackningen till själva sillen sen. Så jag värmer på lagen lite grann tillsammans med teet. Och teet har jag valt ett ganska neutralt te. Jag älskar Earl Grey, så jag har tagit Earl Grey med lite bergamott. Det är smaksättning på Earl Grey. Och det är ju en citrusfrukt också, så det blir otroligt fräsch, härlig lag där. Jag kommer skiva ner lite lök och citron. Sen så ska vi montera ihop den här sillen. Jag monterar själva sillen i burken lite varvat, så att sill och lite lök och lite mynta och lite citron. Sen kommer jag avsluta med att hälla på den svalna lagen. Den här håller sig upp till 2 veckor skulle jag säga i kylen. Så länge man inte har öppnat den och gått ner med smutsiga skedar och sådär. Så fort man gör det så blir det kortare hållbarhet. Myntan och citronen kommer göra att den här sillen blir väldigt fräsch och frisk och aromatisk. Och det blir supergott sen till färskpotatisen. Och blir en bra variant tillsammans med en krämig sill. Så den ställer vi undan i kylen och så låter vi den stå. Så sätter vi igång med den andra sillen. Den krämiga sillen kommer jag göra en majonnäs på ett helt ägg. Så jag kommer göra ganska mycket majonnäs som är god att ha sen i kylen hela veckan. Och servera tillsammans med massor som är gott. Majonnäsen kommer jag smaksätta med ingefära, soja, wasabi, sån här japansk pepparrot. Och yuzu. Och yuzu tycker jag är fantastiskt. Det är citrusfrukt, en japansk citrusfrukt. Som har börjat komma i vanlig butik i juiceform. Och om man inte hittar det kan man ta lime eller citron. Och om man inte hittar wasabi kan man ta pepparrot. Det här blir en heläggsmajo, alltså att man använder hela ägget istället för bara gulan. Och då kan man mixa ihop den väldigt enkelt utan att droppa i olja droppvis. Utan man kör ner allt i mixen samtidigt och så blir det en jättehärlig krämig majonnäs. Och jag kommer köra i samtidigt soja och juice och wasabi så blir den här smaksättningen på en gång. Ni ser hur magiskt snabbt det gick att göra den här majonnäsen. Jag ska smaka av den och sen kommer jag blanda in lagom mycket med sillen. Jag kommer inte använda allt där för den är en ganska rejäl sats. Men den håller sig som sagt i kylen i upp till en vecka. Jättebra. Sillarna är klara. En klar sill med te och mynta. Och en lite mer krämig med en juice och wasabi majonnäs. Och sen är ju sommarens godaste grillsås klar. Check. Kokad potatis kommer jag bara vända runt med lite olja och lite rostad, mortlad sesamfrö. Det tycker jag är jättegott till de här sillarna. Och det är en bra så här, tips inför sommaren när man ska servera färsk potatis. Recepten hittar ni på köket.se. Och jag hoppas ni får en fantastisk nationaldag. Hej då!